Hej allesammans och välkomna till en ny kalendervideo. Idag ska vi inte bara öppna en utan två och tre adventskalendrar. Och det här är från Sense Collection. Och anledningen till att jag klumpar ihop dem är för att de brukar vara ganska lika på insidan. Men samtidigt så vill jag öppna alla. Och det här är en typisk adventskalender som jag, eller du, eller vem som helst kan hitta på till exempel Dollarstore, Ekohallen. Kanske till och med normal, jag är lite osäker. Men jag har köpt dem här på Ekohallen i Kalmar. Och jag har då alltså tre stycken. Vi har Sense Collection Advent Calendar 24 Magical Self Care Products. Sen har vi ska se, Self Care Calendar, It's a Magical Day. Och sen har vi Advent Calendar 24 Beauty Bath och Body Essentials. Och jag kommer öppna alla tre i den här videon. Det kommer gå undan för att som sagt det brukar inte finnas så jättemycket att säga om det. De här kalendrarna kostar mellan 100 och 200 kronor styck, vilket är väldigt väldigt billigt. Och de är oftast ganska trevliga. Om du inte vet vem jag är, hej hej! Jag heter Margareta också här och köpte jag massor av adventskalendrar. Och idag dyker vi alltså in på de här. Vi får se ifall det dyker upp fler kalendrar på till exempel Dollarstore och så. Men jag vet oavsett att på Ekohallen så har de fått in alla som de kommer få in i alla fall i Kalmar. Och det var ju då en himla massa Sense. Jag har redan öppnat några stycken, det kommer också komma lite fler. Men idag öppnar vi alltså de här tre ifrån Sense. Glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen om du tycker att jag gör ett bra jobb, om du gillar adventskalender, om du gillar skönhet eller du bara tycker att jag är en rolig prick. Vi börjar med den här guldiga som heter Advent Calendar 24 Magical Self-Care Products. Okej, den är så plastad. Jag har min lilla spatel. Lite våldsamt. Okej. Ska vi se. Så här ser den alltså ut. Jag kommer lägga den ner för de här är så svåra. Jag ska putta bort de här lite. De här är så svåra att öppna på ett pedagogiskt sätt. Då börjar vi alltså med den här. I lucka nummer ett så är det en spegel. Lite bös. Nej du, det är inte. Jo, det kanske är en spegel. Men det verkar inte vara inte en sån som jag tänkte. Du vet, en sån som jag inte tycker om. Alltså en sån här du vet som bara utan den är ett lock liksom. Oj, det är faktiskt en dubbelspegel. Den är väldigt billig och wobblig, ser ni? Men det är en spegel. Jag hatar ju sån här gud limmet som sticker till och med ut här. Det är ingen jättekvalitetskontroll på Sense Collection generellt. Men du vet att jag hatar sån här speglar som bara kommer runt så i spegel på andra sidan. Så i alla fall en förbättring, men det är ingen jättekvalitet. I lucka nummer två så har vi en, jag tror att det är en hårdtvål. Det här är en soap, ja. Åh, den luktar jättegott. Citrus typ. En gul liten tvål. Och som sagt, det kommer gå undan ganska mycket när för att vi ska öppna alla tre, alla tre i den här kalendervideon. Nästa är ifrån Starry Mint Exfoliating Face Scrub. Och det här är alltså en ansiktsprodukt. Som faktiskt inte luktar så himla mycket. Jag tror den skulle vara mer mintig då eftersom den heter Starry Mint. Men en face scrub i alla fall. Lucka nummer tre var det. Lucka nummer fyra öppnar vi här nu då. Där i har vi, oj vad de sitter fast. Det är mycket tejp och lim och plast och gud vet vad i de här kalendrarna. Det här är Festive Floral Relaxing Bath Salt. Luktar väldigt lite genom den här plasten faktiskt. Jag känner inte så jättemycket. Festive Floral i alla fall, badsalt. Fem. I lucka nummer fem så har vi en Starry Mint Cleansing Face Wash. Den här luktar lite mer. Ganska gott luktar den. Men som sagt, parfym på ansiktet, det får man ju avgöra själv om man tycker det är något att ha eller inte. Men alltså en face-rengöring. Sex. Vad har vi här då? Och nej, det är en liten duschcap. Är det det? Jajamän! Åh. Vet du vad, jag använder faktiskt såna här relativt ofta för att jag inte vill blöta ner håret typ när jag badar i min pool och så. Men den här var gullig eller? Tycker ni inte att jag passade den här? Lucka nummer sju. En novel feel. En guldglittrig sådan. Du hade mig att guldglitter, bubbis. Okej. Åtta. I åttan så har vi Sparkling Ginger Shampoo. Så lite shampoo alltså. Mm. Luktar smaskens. Då hoppas vi på ett balsam också då. Lite senare. I nian så har vi Festive Floral Relaxing Bath Pearls. Den här luktar inte heller så jättemycket. Jag ska bara se om jag kan
fram lite doft, men de är ju plastade, så att alla såna här plastgrejer vad heter det? Det kanske inte ska ha den här på mig hela videon när jag har satt upp mitt hår så tjusigt, tycker ni inte? Men i alla fall Bath Pearls 10. I lucka nummer 10 och så har vi en stor badbomb eller tvål. Det är en Bath Fizzer. Jag sparar ju, det luktar jättegott. Jag sparar ju typ alla såna här badgrejer. Ni vet att både jag och Fredrik, min partner, älskar att bada badkar. Och nu badar vi givetvis inte riktigt lika mycket badkar längre, eftersom vi har en pool, men det går ändå åt en hel del badgrejer i vinter. So that we will use. 11. Softening body butter. Oj, oj, oj. Softening body butter i sparkling ginger. Kolla vad fin plomberingen ser ut. Det är inte ens en plombering liksom. Den är helt av. Oj, vad gott den luktade. Den luktade superduper gott. Oj, oj, oj. Vad kladdig. Vad rycken blev. Okej. Body butter. Luktar smaskar. Jag ska bara kladda av det här locket, skyddsplasten. Smörja in mig lite. Den känns bra också. Jag älskar ju kroppskrämiga. Den luktar dock ganska mycket tvål. Men den luktar gott. Vad var det där för nummer? 11 eller? Då är det dags för 12. Ett passion fruit lip balm. Luktar jättegott. Läppbalsam it is. Älskar. 13. Här har vi en liten Bath Fizzer. Ska vi se om jag får ut den här runda bara. Inte så lätt att pluppa ut. Men det är alltså en Bath Fizzer. En badbomb. Bath bomb. En liten rosa. And you know, 14. Vad har vi här då? Conditioner. Det är en lite mindre balsam. En schampot, men där har du alltså det matchande balsamet också. Luktar jättesmaskigt. Jag kan säga att det där både bara luktar ganska mycket av tvål. Alltså det luktar ju fortfarande gott och fräscht och så, men väldigt rent liksom. I lucka nummer 15. Kom igen. Så är det, jag är det. Bath Bubbles kanske. Om jag måste få upp den här. Relaxing Bubble Bath. Så det här är alltså skum till badet. Very nice. Och det är 15. Vi får lägga på ett koll, tror jag, vi ska öppna alla tre i den här videon, hörni. I 16 så har vi en sån här liten loafa. Ni vet ju vad jag tycker om de här. Men, alltså, it's fine. It's fine. 17. Oj, nu börjar den gå sönder hela kalendern. I 17 så har vi en moisturizing day cream som heter Precious Day. Och det är alltså en, alltså det är en 30 ml dagkräm ändå. Det är inte så pjåkigt. 18. Där har vi en relaxing body peel. Det är alltså en skrubb till kroppen. 19 har vi här nere. Lipgloss eller? Ja, jag tror det. Lipgloss i en söt rosa röd färg. Ändå kul. Luktar också gott. 20, where are you? Längst upp till vänster. Jag kämpar med dessa luktor. Sen har vi sparkling ginger shower gel, så vi blir rena och tjusiga. 21. Herregud, där har vi en sån här liten sovmask, ni vet. Står det något på den här eller? Nap queen. Oh my god, den här borde jag ge till min vän Josefin. Hon är nap queen. Finns ingen som uppskattar en nap som hon, vet ni. 22. Oj, oj, oj. Vi ska se. Ja, den har en sån här bath rose. Det här är liksom, den här smälter i badet. Man bara lägger i den här som den är. 23, så vi är på två sista luckorna nu då. I lucka nummer 23 så har vi en refreshing body mist. Oj, den luktar också jättegott. Det är verkligen lite ginger, sparkling ginger, så den doftar väldigt fräscht. Lite citrusigt faktiskt. Och i sista luckan då på den här kalendern så är det en softening hand cream. Också den i fullstorlek i den här festive floral doften.
Lukta också. Inte så mycket genom plomberingen. Och där har ni då alltså den första adventskalendern. Med 24 Magical Self-Care Products. Jag tycker att den definitivt är bra. Speciellt för den här billiga prislappen. Så är den här very nice. Jag ställer undan den här åt sidan. Och sen puttar jag bara alla grejer. Oj, oj, häng då första grejen. Det var mitt lipgloss. Och sen så drar vi fram. Jag tror att vi tar den här för den håller på att vingla sönder. Det här är då nästa som heter Advent Calendar 24 Beauty Bath och Body Essentials. Och jag kan som sagt inte säga hur stor skillnad det kommer vara förrän vi öppnar dem. Så vi gör det. Jag ska bara försöka få bort. Det är bra att de är plomberade. Så att ni vet att ni får en oanvänd i butiken. Men helvete vad mycket typ det är på en del av de här kalendrarna alltså. Nu ska vi se. Oj, nu rev jag lite saker. Man skulle... Och kolla vad fin. Den var faktiskt jättefin. Jag puttar lite till här så ska vi se. Vi börjar helt enkelt öppna den här också. Så att den här videon inte blir 65 minuter lång. Utan jag tänker att vi håller oss vid 30. Lucka nummer ett. Och i lucka nummer ett så har vi fått Time to Enjoy Hand Cream with Flower Scent. Och det här är då en mörkblå färg. Till skillnad mot den guldiga vi precis öppnade. Så handkräm i den första. Lucka nummer två. Där har vi en nagelfil. Och den nagelfilen är rosa. Men den är ju glittrig. Hur fan ska jag få upp den? Oj då, den bara flög. Aha, den är till och med typad. Herregud. En rosa nagelfil har vi fått. Lucka nummer tre. Jag gillar verkligen hair och body mistar. Och där är Time to Sparkle. Sparkling floral scent i hair och body. Det här luktar jättegott, väldigt blommigt, väldigt så mycket fräscha blommor ni vet. Typ tänk upp vita blommor, jag vet inte, jag älskar vita blommor, jag tycker det luktar jävligt gott. Fyra. Åh, vilken gullig. Är det bara jag som älskar gulliga förpackningar? Time to enjoy shower gel med vanilla scent. Jag måste dofta, ni vet att jag är besatt utav vanilj. Jag känner ingenting, jag orkar inte plombera av allting. Men jättegullig, oh my goodness. Oh my goodness. I femman så har vi en face scrub. Time to sparkle face scrub med frosted berries scent. Spännande. Sex. I lucka nummer sex så har vi i alla fall två. Det tycker jag är bra för att vara... Det är såna här du vet som man sätter mellan tårna ni vet när man målar naglarna. För att de inte ska gå i, ni vet, ihop. Så tårna ligger ju lite så här liksom. Och vanligtvis brukar vi få en. Men här har de i alla fall varit generösa och gett oss två. Sen har vi lucka nummer sju. Där har vi en body peeling. I färgen Sparkling Floral Scent. Spännande. Åtta då. Där är åtta. En till julgran, face wash. I julgran, vanilla scented face wash. Den är jättegullig. Okej, jag tror inte bara att det är kidsen som kommer inte hålla med mig om att den är gulliga. Men jag förstår ju att den här såklart är marknadsförd till kids. Det är därför vi går igenom dem lite snappeluring ju. Classic berry scent foot cream. This will be so moisturized this winter. Så mycket kräm ska vi smörja på våran kropp. Tio. Där har vi bubble bath eller? Nej, shampoo har vi fått till och med. I sparkling floral scent. Oj, nu råkar jag få lite läppglans på den här. Förlåt. Oopsie. Över den så har vi nummer 10. Där har vi också en sån här liten ros. Nu är det en sån här som man då lägger i badet. Så här ser den alltså ut när den inte är hoptryckt. Det luktar jättegott. Och den här bara lägger man i badet så liksom löser den upp sig. Jag har använt från tidigare år när vi öppnat de här. De är faktiskt rätt trevliga. Tycker jag. Lucka nummer 12. Conditioner har vi fått. Där har vi då fått. Vi fick ju shampoo innan och här är conditioner då. Och i det här fallet förra kalendern så var ju balsamet mindre. Nu är den större. Det är väldigt, väldigt oklart hela situationen. 13. Där har vi en liten loafa. 14 då. Den har vi här nere. Body lotion! Älskar jag som sagt att smörja mig. Sparkling floral scent.
Den här har alltså två dofter egentligen, eller tre, för vi har fått någon vaniljegrej. Men det är floral, eller sparkling floral och berries egentligen. 15. Åh, vilka gulliga stenar. Oj, jag ska bara, jag hatar att allt är så jävla limmat. Det här är alltså mini face gems och det är små hjärtan i blått, grönt, rosa. Jättegulliga. Älskar att spara alla såna här små face gems från kalendrar. Jag älskar att använda det. Ta bara bort lite lim så att jag slipper att bli tokig. Då ska jag sätta limmet under bordet. Då blir jag jätteglad sen när jag ska städa. 16 har vi precis under 15. Face mask har vi fått en liten med vanilla scent. Jag känner inte ett jävla skit, men världens minsta lilla face mask. 17 har vi över det. Oj, nu öppnade jag också lucka nummer 22, sorry. En fot, alltså fotsalt som du kan ha om du lägger fotbad. Och vi har ju fått fotkräm, så det är ju bra, tänker jag. 18 har vi här, det är en stor lucka. Jag vet inte, ni ser inte så mycket, men det är väldigt trångt på det här bordet. Och i nummer 18 så har vi flera stycken face gems. Och i den här så är det stjärnor i samma färg som hjärtan ändå. Men små kärnluringar. 19 är här över. Oj, jag vet inte om de här sitter. Det här skulle säkert inte vara här. Men i den, 19, så ligger också en sån här. Och det är bath crystals. Jag vet inte när den har flyttat från någon annan, men om det är någon som är tom så är det alltså bath crystals då. I Frosted Berry Center. Men i 19 egentligen då så är det ett bracelet. Så det är ett litet hals eller armband och det är jättegulligt. Ser ni, det är små söta pärlor. Exciting! 20. Här har vi en liten tvål. En soap, en stjärna soap. Och den luktar definitivt vanilj. Mm, jättegott. Okej. 21 har vi här borta. Där har vi en day cream. Day cream, vanilla scent. Så vi har fått rengöring, skrubb, face mask. Ja. Väldigt kul för den yngre publiken tror jag som vill börja smörja sig. I 22 då var ju den vi fuskaöppnade förut. Och där hade vi en badbomb som ser ut som en gulgran. Jättegullig, jag älskar som sagt badbomber. 23 har vi under 22. Och där hade vi ingenting. Så jag gissar eftersom det var en dubbel, eftersom det var en dubbel lucka innan, så gissar jag bara att den har flyttat sig. Antingen badsalten eller de där små kristallerna då. Och den sista luckan då, lucka nummer 24, så är det, oj vilken fin. Åh! Shimmering shower gel. Och det är vaniljscent. Den här är jättegullig. Den här kommer min, mina syskonbarn att slåss om. Alltså, kolla vad gulliga. Jättesöta. Och där har ni alltså, vad heter den då? Advent Calendar 24 Beauty Bath och Body Essentials. Och jag tyckte typ att den här var lite roligare. Jag vet inte riktigt vad skillnaden var så här på raka arm. Men jag tyckte typ om färgerna lite mer. Och den var väldigt gullig. Så, jag ställer ner den här nedanför för den här kommer ramla på bordet annars. Och då så ska vi direkt hoppa vidare ju och öppna den sista adventskalendern som jag köpte då på Eko. Eller i den här videon. Jag har ju då som sagt två stycken till och de kommer i nästa video. Och det är manskalendrar för övrigt. Men så här ser den alltså ut. Den här heter då Self Care Calendar It's a Magical Day Exclusive Collection. Den här är alltså lite mer exklusiv än den guldiga och den här mörkblåa. Så vi får helt enkelt se vad som gömmer sig i den här. Väldigt gullig tycker jag gillar det lila. Jag kommer lägga den ner, jag hoppas att ni ser någonting alls. Men jag underskattade hur mycket plats innehållet i de här kalenderna skulle ha. I lucka nummer 1 så har vi en ljus lila, jävligt fin förpackning på Softening Hand Cream. Som har en bright citrus doft. Så om man gillar då citrus. Gullig handkräm. I lucka nummer 2. Ska vi se här om vi kan få upp den här utan att bryta en klo eller tre. Så har vi Flowing Dreams Exfoliating Face Scrub. Lucka nummer 3 är precis bredvid. Och där har vi också Cleansing Face Wash. Swatch. Cleansing Face Wash, alltså ansiktsrengöring. Med tea tree och mint scent. Och det är samma sak på exfolieringen. Så de borde dofta ungefär likadant.
Genom plomberingen ingenting, men ändå gulligt. Jättesöta förpackningar, jag älskar ju lila också. Jag tycker att det är så fint. Fyran är här över, precis över. Trean och tvåan. Och där har vi en mild formula shampoo med en bright citrus scent. Så även den här doftar då citrus shampoot. Fyra var det. Five. I five. Oj, vilken fin förpackning. Den här vinner ju förpackningsspelet i alla fall, tycker jag. Nu ska vi se här. Bara klistrat så in. Helvete. Helvete. Oj, förlåt om det är några barn som tittar. Svär inte. Men det är satt fast, kan vi säga. Superfin förpackning. Finaste förpackningar av alla de kalendrarna vi öppnat här från Sense Collection. Det här är Magical Sky Relaxing Bath Pearls. Så det är alltså till badet. Lucka nummer 6. Där har vi Softening Body Butter med Sparkling Ginger Scent. Och det är väl samma. Ja, det är samma som vi hade på förra body butter i den guldiga kalendern. Cute 7. 7. Vad har vi? 7. Lip Gloss. Vi har Lip Gloss i den här jättesöta. Åh, ljusrosa lilla läppglanset, doftar ingenting speciellt. Lite lipgloss, jag gillar den här bäst hittills, det kan jag säga. Jag önskar att jag visste exakt vilken som kostade vad. För de kostade så här lite skillnad, vet, en kostade 30 kronor mindre än en annan och så vidare. Och varför vet jag inte, men på kvittot så går det inte att urskilja vilken, förstår ni. Det står inte så här, den guldiga, blö blö. Utan, ja, jag ser inte det liksom. Åtta, där har vi en badbomb. Och det här är en mörkrosa badbomb. Jag vet inte om jag tycker att den doftar så mycket, men jag kanske också har blivit helt koko i huvudet efter att ha suttit här och doftat sönder. 9. Och jag tänker också att utbudet säkert kan variera lite grann, kanske också priset på Dollarstore, Ekohallen och sånt generellt. De här brukar ibland också finnas på internet på såna här lågprissidor, men jag tror att även om ni har någonting lokalt, typ som Dollarstore normal, jag vet inte, Ekohallen och så vidare, Citygross har kanske också, till exempel Ekohallen och Citygross är typ samma sak, eller de har väldigt liknande sortiment och så. Jag tror att Citygross äger Eko, tror jag, eller något sånt. Eller om det är samma skap, ja, jag vet inte, det är något sånt. Och därför så säljs de här säkert på fler ställen. Det här är i alla fall Sense Magical Sky Mild Formula Conditioner. Så där har vi ju då balsam. 10 har vi här uppe. Och i 10:an så har vi Refreshing Shower Gel med den här ginger doften. Sen har vi 11. Okej, 11 så har vi en fullstorlek moisturizing day cream. Och den har en fresh jasmin och vanilla scent. Mm, luktar jättegott. Jag vet inte om jag som sagt vill att min dagkräm ska lukta gott, men jag tänker att den yngre generationen definitivt vill det. De tycker väl det är nice. 13, var det där 12 eller? Nej, det var 11. Oj, nu ser inte jag 12, 16, 13. Ja, 12 var gömd av en annan lapp. Och där har vi Bubble Bath med citrusdoft. 13 har vi här borta. Där har vi en liten tvål, samma som vi sett i en av de tidigare. Oh, luktar citrus, luktar jättegott. En liten tvål i luring, så ni är rena och fina till jul. 14. En exfoliating body peeling. Så det är alltså en exfoliering till kroppen. 15 har vi här uppe. Den är stor. Och där har vi ett relaxing bath salt med tea tree och mint scent då. Så det är typ ett badsalt som fissar lite i badet då. Luktar gott och så i badet. 16 var här nere. Det står, jag hatar när det står både siffror och bokstäver, för att jag kan inte scanna lika enkelt då och hitta dem. Jag har också fått bathkonfetti. Det är så när man häller i, eller Fun Time bathkonfetti med strawberry och plum scent. Ja, det är sån här, du vet, som man häller i badet. Jag har några kvar från förra året. Från någon sån här liknande kalender. Gullig. 17 är precis över, så jag öppnar även den med lite våld. Och där har vi ett läppbalsam med passion fruit. Och den har vi redan doftat på. Jag tror att det var i den guldiga också. Luktar jättegott. Wow, vad gott det luktar.
18 har vi här borta i hörnet. Mist har vi där. Vi har en body mist med sweet och floral scented. Luktar också jättegott. Luktar väldigt gott alltihop det här liksom. 20, där har vi en liten, jag vet inte ens öppna den, den går att ta ut på kanten, en sån här liten loafa som ni kan tvätta kroppen med. 21, let's go. Där har vi en liten spegel och då behöver vi inte ta ut den igen ju. Det är ju samma som vi fick, du vet, i första luckan på den guldiga. Det är ju en sån här spegel som, jag måste ta bort den här plasten bara, jag blir tokig. Eller limmet, klistret. Men det är alltså en sån här spegel som vi såg förut då, som går att öppna. Så du har en tvåsidig spegel. 22, den har vi här borta. Och i 22 så har vi en till sån här liten bath cap, fast med silvriga stjärnor den här gången. 23, näst sista luckan då, den är här i mitten. Där har vi en till sån där liten, jag skulle säga att guld och lila är väldigt lika varandra. Den här står ingenting på dock, men det är en sån här nattmask med lila. Jag skulle säga att guld och den lila är väldigt, väldigt lika. Och sista luckan i lucka nummer 24 är, oj, tänk att få en nagelfil på julafton. Vad besviken jag hade blivit, men det är en lila glittrig nagelfil. Och där hörni, så har jag öppnat en lila adventskalender också ifrån Sense Collection. Och jag tror att ni har sett mina åsikter, men jag kan säga det snabbt att jag tycker att alla de här kalendrarna är superfina om ni har ett yngre barn eller så. Jag tror att de kommer tycka att det här är jättekul, just för att de gillar att smörja och du vet i badet och plocka liksom, och det är glittrigt och det är fint och det är fina färger och så. Så ett jättebra och prisvärt alternativ till en lite yngre publik, 100%. Jag har som sagt köpt mina på Ekohallen här i Kalmar, men jag är helt övertygad om att kanske inte alla, men många eller liknande kommer att finnas på Dollar Store, kanske till och med normal eller någon annanstans på internet. Om jag mot förmodan hittar dem på internet så lämnar jag en länk nedanför, men annars kanske de kommer lite senare också. Tack för att ni kikade på dagens video hörni. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det, så syns vi igen i min nästa video.